Ja, idag så träffar jag Johan Eklund här som är VD på Entreprenörskapsforum. Och nu tänkte jag, du får berätta lite grann vad ni gör här och vem du är och så vidare. Ja, tack så mycket. Trevlig dag att här. Vi är en forskningsstiftelse och jag vet att du brinner för företagande så vi skulle prata mycket om det. Det brinner vi också för. Vi brukar prata i termer av entreprenörskap men ofta är det synonymt. Vi grundades i kölvattnet av 90-talskrisen och den här insikten att små och medelstora företag genererar oproportionerligt mycket av sysselsättningstillväxt. Det känner alla till idag, eller bör känna till kanske man ska säga. Men det var ny forskning i början på 90-talet. Och där grundades vi. Och sen har vi utvecklats genom åren och vi driver och initierar och kommunicerar forskning som har policyrelevans. Vi riktar oss ofta just till sådana som dig inom politiken som gärna vill att ska arbeta med förutsättningar och villkor för näringsliv och entreprenörer. Roligt att höra. Roligt att få vara här Johan, det kan jag säga. Alltid välkommen. Ja, tack. Nej, men jag har ju varit på ett antal av era event här och när jag tittat mig omkring så har jag känt en aning besvikelse, eller en ganska stor besvikelse över att det är så få personer ifrån den här sfären som jag befinner mig i nu, alltså politiken. Och det är ju någonting som jag också tycker avspeglas i den politiska miljön, att det är så sällan, det är inte många som pratar om företagandet direkt, utan man har fokus på många andra frågor. Och där tycker jag att vi har ett problem, därför att vi har en välfärd som är helt beroende av att vi har företag som är i full gång. Så där är vi ense. Och jag kan också tänka så här att jag kan koppla ihop det här med hur det såg ut när Stefan Löfven tyckte att vi skulle ha den lägsta arbetslösheten i Sverige. Och då skapade han inte förutsättningar för att det skulle kunna bli möjligt, menade jag. Vi har höga arbetskraftskostnader här, vi har höga arbetsgivaravgifter, högre än man har i genomsnitt i Europa överhuvudtaget. Jag kan ju titta på hur det ser ut i Norge till exempel, där har man i genomsnitt 13%, man har lägre i glesbygden och högre i städerna. Någonting sånt kanske man skulle fundera på i Sverige också, men bortsett från det så tycker jag att man bör göra någonting åt så att det blir billigare att anställa folk helt enkelt. Med tanke på hur det ser ut i Sverige med hög arbetslöshet och så vidare. Det är så mycket du säger här som jag egentligen vill kommentera på. Så om vi börjar med den där försiktiga rallarsvingen mot politiken som du själv utdelar där med intresset för företagsfrågor, näringslivsfrågor. Så vi kämpar febrilt, vi är en liten organisation, vi kämpar febrilt för att nå ut från vårt perspektiv. Det är många andra aktörer. Men det som, om man ska rikta en udd med kritik mot politiken, det är att det är väldigt lätt att få politiker att ställa upp i publika diskussioner och stå på scenen. Helst ska de ju antingen vara oemotsagda eller få vara i positioner och få säga emot någon annan politiker som också vill vara oemotsagd. Det har vi ganska lätt att få till. Men det är väldigt svårt att få politiker att sitta ner i publiken och lyssna på vad forskningen har att säga. Och det finns väl ett bristande intresse och det tror jag har aldrig hört riktigt väl, uppriktigt formulerad fråga från oavsett, men nu är jag inte partipolitisk, oavsett partifärg. Jag har aldrig hört att vad kan vi göra för entreprenörer? Vad kan vi göra för näringslivsklimatet i Sverige? Så nu får du inte avbryta mig här. Nu ska jag gå in på din andra fråga här. Din andra fråga om arbetslöshet och Stefan Löfven här som jag delar ju naturligtvis uppfattningen att förutsättningen för sysselsättningstillväxt och ytterst det välstånd vi har i Sverige handlar om att ha ett livskraftigt och konkurrenskraftigt näringsliv med bra entreprenöriell dynamik. Det är helt avgörande. Men vi kan ju de facto konstatera att när Stefan Löfven utlovade att vi skulle ha Europas lägsta arbetslöshet, så har inte blivit fallet. Nej. Vi har hög arbetslöshet. Dessutom, vilket du känner till väl, så har vi gjort analyser här som visar att sysselsättningsstatistik, arbetsmarknadsstatistik är gravt missvisande. Så vi har ett enormt ekonomiskt utanförskap med låg självförsörjningsgrad i Sverige. Ja, men det skrev du också väldigt klokt här för några månader sedan i
på en ledarsida där du påpekade just det här, då 675 000 som befinner sig i ett utanförskap som inte kan försörja sig själva. Och det här är ett gigantiskt problem eftersom jag utgår från att politiken räknar med att de ska till slut anställas i något av de här företagen så att de kan bli självförsörjande. Men då fordras det också en inställning ifrån politiken att kunna vara med och förbereda så att det här ska kunna bli möjligt. Idag tycker jag ju att det ser ut som att man inte är speciellt intresserad av den frågan. Nej, alltså man vill nog prata om det och prata om att vi ska bryta utanförskapet med en riktig vision om hur vi ska nå dit. Det saknas nog, skulle jag säga, och insikten om att en fråga som jag däremot ofta får från politiken som är väldigt svårt att efter ett par års tid i det där jobb jag har svara artigt på. Det är när frågan handlar om Johan, vi förstår det här, det är rekommendationer, policyrekommendationer, det har vi hört i 5-10 år. Men vad kan vi göra annat för att lösa problemen? Och då svarar jag, men nu ställer ni frågan, ni vill ha en silverkula. Ni vill inte göra det som är politiskt kostsamt, det som är svåra reformer. Kom inte att fråga efter silverkulor, för det finns kanske inga silverkulor som löser det här problemet. Det handlar om vi tar trösklar på arbetsmarknaden, det handlar om bidragssystemen. Vi kanske måste acceptera att vi sätter bidragstak som ni moderater har förespråkat. Vi kanske, vilket vi på Entreprenörskapsforum har förespråkat, vi kanske ska titta på att se över flerbarnstilläggen, minska progressiviteten i det. Det är inte enkla reformer. Nej. Och det får ju politik, inte tillräckligt många ska jag säga, som vill lyssna på det här och är beredda att kliva ut och säga att det här behöver göras. Men när du kommer in på det här så är det ju så att Expressen hade en artikel häromdagen där de uppmärksammar det här. Nu såg jag att Elisabeth Svantesson var ute och kommenterade det här. Och det är ju, jag menar, hon tog upp exemplet att 2 personer som bor grannar, den ena stannar hemma och den andra går till jobbet. De har likadan ersättning, den ena går iväg och arbetar och den andra arbetar inte. Det är ju helt orimligt. Och så kan vi bara inte ha det. Det måste finnas incitament för folk att starta, att börja gå och arbeta helt enkelt. Om jag får så att säga, spinna iväg på en annan tråd, så som jag ser det så svensk arbetsmarknad har 2 problem. Innan pandemin så pratade vi väldigt mycket om kompetensförsörjningsproblem och rekryteringsproblem. Och det handlar om hur får vi tillräckligt många med rätt utbildning. Många gånger kan det handla om ingenjörer, programmerare, systemvetare, sjuksköterskor, läkare etc. Det är en sida på arbetsmarknaden. Men sen har vi den andra sidan av arbetsmarknaden som representerar utanförskapet. De här 675 000 som riksdagens utredningstjänst tog fram är ju faktiskt bara för utrikesfödda. Till det ska vi lägga grupper av inrikesfödda. Så det är en större grupp där. Och det är många delar av en grupp som står väldigt långt från arbetsmarknaden. Och som ekonom så ser jag på problemet på följande sätt. Att det handlar om att vi har en arbetsmarknad där lönestrukturer är sammanpressad och vi har för höga, det ekonomer kallar reservationslöner. Alltså den lön som man är villig att acceptera ett jobb till. Och då är bland annat bidragsnivåer som måste ses över. Ja, men det är självklart. Eller bidragsberoende. Men här kommer vi in också på vikten av en bra skola. Vi pratar ju om kompetensförsörjning, kompetensproblem. Företagen söker kompetent personal och man får ofta gå och hämta dem utomlands. I alla fall de här extrema specialisterna som behövs numera i många branscher. Där har vi ett annat problem. Jag vet inte hur det har gått med det. Vi hade ju, alltså man skickar ju iväg kompetenta, vad vi kallade det för något speciellt namn på det här med att man accepterade inte, det var något litet fel som ett företag hade gjort och så fick de lämna landet och sen... Ja, du tänker kompetensutvisningar tror jag var det klatschiga namnet som fick i media. Jag har egentligen inget direkt att säga om det. Däremot så kan jag uppmana alla som är intresserade av frågor att titta på av den arbetskraftsinvandring Sverige har. Hur många som får expertskatteundantaget. Jag kan tycka att vi borde höja ambitionsnivån. Att det handlar om, med risk att jag är helt ute och cyklar, men jag tror det är någonstans mellan 1000-1500 som får expertskatteundantaget. Det får de som lyssnar här ta reda på exakta siffrorna. Men det är ganska lite. Och det är någonting som jag tycker vi skulle satsa på i Sverige. Få upp
så att säga, den typen av riktig expertis som kommer som har ett stort humankapital. För det är individer som går rakt in och stärker svenska företags konkurrenskraft. Absolut, ja, men helt rätt. Men det om vi funderar lite vidare på, vi pratar ju om det här med arbetsgivaravgiften som vi tycker är för hög. Men så har ju företagen ett stort regelkrångel också. Det tillförs ju regler hela tiden i allt för stor mängd. Där man inte verkar ha fokus på att det ska vara företagsfrämjande så att säga. Utan man sätter lite käppar i hjulet. Men man bortser från det, man inför dem. Och det borde finnas en större, regelrådet borde få mera inflytande på något sätt. Ja. Och sen tycker jag också då att när man haft en regel fungerande så borde man se över den, var det här bra eller inte? Ja. Men jag tycker också att man borde liksom ha lite mer dialog med företag och organisationerna och med er. Du pratar om att de vill inte göra allt ni rekommenderar, men det är viktigt att ni blir avlyssnade och att man gör som ni vill också. Ja. För det är helt, jag hörde Günther Mårder berätta hur man blev tilltalad angående pandemin och räddningsaktioner i den stilen. Då lyssnade de, men så gjorde de inte som man sa. Och det är också ett tecken på att man inte är tillräckligt intresserad av frågan helt enkelt. Om jag får kommentera på den här regelfrågan, så den har ju bitvis gått snett i att det är ganska mycket grubbligt som sägs och tänks kring regelförenkling. Vi pratar om regeljakt, var det aktuellt ett tag. Regelbörda är väldigt vagt definierat stundtals. Det sagt så Sverige behöver bli bättre på när regler tillkommer, när idén till ny regel eller reglering uppstår. Så behöver vi bli mycket bättre på att göra analysen att är den här adekvat, är den ändamålsenlig? Och när vi väl har beslutat om det, göra konsekvensanalyser, och Sverige är dokumenterat dåligt på att göra riktiga konsekvensutredningar och konsekvensanalyser. Och det är ett kompetensproblem, att du har inte tillräckligt många jurister och ekonomer som är skolade i det. Så det behöver ske. Sen behöver man titta på, och här finns större organisationer och entreprenörskapsforum som jobbar med det här. OECD har haft väldigt tydliga rekommendationer under ett årtionde till Sverige om regelrådets mandat, placering, funktion, men inte bara regelrådet utan även att man kanske som andra länder ska ha en centralt koordinerande funktion i regeringskansliet och även ge exempelvis Riksrevision ett större mandat att följa upp när man väl har gjort analyserna inför en regel. 5 år senare gå tillbaka och titta på, stämmer den här konsekvensanalysen? Blev det som konsekvensanalysen för 5 år sedan pekade ut? Och utvärdera. Och alternativt är ju som du själv var inne på att ha så här skymningsklausuler eller olika mekanismer så att man hela tiden ser till att regler är adekvata. Nej, men det tillförs regler hela tiden. Man borde ju ha någon som ser över de här 10 000 reglerna och lagar och förordningar. Kan vi plocka bort en del av dem? För när man pratar med företagare så säger de att det är omöjligt att inte bryta mot en regel då och då. Därför att man känner inte till allting som finns. Liksom. Så, och det är ju naturligtvis jättebesvärande. Men har du någon tanke som du skulle vilja skicka till kommande regering, som vi hoppas är moderatledd då? Alltså, vad bör man tänka på egentligen för att få till ett nyare, bättre, mer positivare mindset till företagandet? Så att när man hör talas om att jag ska starta företag, grattis, välkommen, lycka till. Alltså att det blir den attityden. Vad får du för någonting? Jag vet inte om det är politiken som klarar av att, så att säga, lyfta betydelsen av företagande och entreprenörskap. Det är kanske organisationer som Entreprenörskapsforum och andra som behöver göra det. Och det finns ju många goda exempel. Jag tror till exempel att Ung Företagsamhet är en sån aktivitet som visar att för ungdomar att nej, men det här är ett ganska bra alternativ. Att när man funderar på framtida karriärvägar att man väljer att bli entreprenör. Och ytterligare ett exempel på, så att säga, hur attityder spelar roll. Att, min styrelseordförande i Entreprenörskapsforum, Lars Baxell, som är grundare till bland annat Recipharm, läkemedelsbolaget. Han brukar lyfta exempel att när han började på Handelshögskolan i Stockholm här, så var han och en kompis till i den klassen, eller årskullen,
såg entreprenörskap och ett eget företag som en bra karriär. Mm. De andra ville gå in i de etablerade industrierna eller i offentlig sektor. Idag om du går upp till Handelshögskolan så tror jag att en betydligt högre andel säger att entreprenörskap och företagande är en god karriärväg, och det är något positivt. Ja, det är otroligt positivt, och jag delar den uppfattningen att den attityden och stämningen råder där. Men just Ung Företagsamhet det är ovärderligt det de kan bidra med. Det skulle ju finnas något liknande för även äldre årsgrupper. Jag menar, det är ju många som kanske vid 60-årsåldern får lust att starta. Då skulle de få lite guidning. Där har vi ju i och för sig Nyföretagarcentrum som kan backa upp för att få rätt coaching så att de testar idéer och kommer igång på ett bra sätt. Det är ju jätteviktigt och bra. Sen, så nu med risk att reta upp dig eller någon annan, det är ju att vi har ju ganska bra förutsättningar att attityder kan man alltid jobba med. Men om vi tittar på, nu jag får göra lite marknadsföring här. Vår undersökning kring entreprenörskapet, vi gör en global eller en internationell jämförelse. Så Sverige hamnar väldigt högt upp i hur man ser på, när vi tillfrågar befolkningen, ser du goda förutsättningar att bli entreprenör? Ser du det som en bra karriärväg? Så ligger vi högt där. Det som Sverige trillar ut sämre, det är att de här stegen från att man ser att företagare och entreprenör skulle jag kunna bli. Det finns goda affärsmöjligheter, jag skulle bygga en karriär på det här. Andelen som förverkligar det är lägre. Och det nästa problem, och Sverige har fortfarande många småföretag och entreprenörer. Men det här steget därifrån att gå till att men nu har jag startat en verksamhet, nu skulle jag vilja anställa dem. Nu skulle jag vilja växa. Där har vi ett problem. Ja, men det är så den här tillväxt- och uppskalningsproblematiken. Och då är vi tillbaka till det här med Stefan Löfven och Europas lägsta arbetslöshet. Skapa bättre förutsättningar för skala och växa små företag. Jag håller helt med dig, och jag har läst det här och jag har också uppmärksammat, och jag har hört det sedan tidigare, att det är många som säger att det går bra att starta företag. Jag är intresserad, jag kommer att klara det bra. Men sen när vi ser hur många som startar egentligen, så är det, jag tror det var 0,7% av befolkningen. Och det är en skrämmande låg siffra med tanke på att det är så många som egentligen säger och tycker att de skulle klara av det och vill göra det. Sen är det ju väldigt skillnad mellan, det är gott nog om man kan så att säga försörja sig själv och ha ett drägligt liv och trivas med tillvaron och driva ett enmansföretag. Fine. Men det är ju väldigt skillnad på företag som är det företaget eller den här entreprenören som ser att här finns det en världsunik idé som är globalt skalbar. Pang. Bygger ett miljardföretag. Det är liksom hela spannet där. Ja, precis, men vi måste också komma ihåg att alla företag startar som små företag. Ja. Och den här personen som startar själv och tänker vara själv, om han får större möjligheter, det blir inte så kostsamt att ersätta den som kommer in och hjälper honom. Då kan det ju hela bli större helt enkelt. Man måste våga ta steget, men det är många som inte törs därför att det är så dyrt. Jag menar, det är ju ändå ett risktagande att hoppa av en anställning och köra igång ett eget. Så är det. Så det är en jätteviktig faktor att steget att om du befinner dig i en amerikansk arbetsmarknad, nu tar jag bara griper exempel i luften, men amerikansk arbetsmarknad, så är risktagandet att säga upp din anställning mycket lägre i relativa termer. I Sverige så riskerar du mer, och framförallt om du har så stort företag och varit det länge. Men sen har vi ju nästa nivå i den problematiken. Det är ju och då är vi tillbaka till att växa och skala företaget. Om du kliver av ett amerikanskt bolag och har en god idé, så har du jättegoda förutsättningar att rekrytera några av dina gamla kollegor. Ge dem personaloptioner etc. Ja. Så du har ett helt annat regelverk här. Det går inte att göra i Sverige. Nej. Vilket gör att det bidrar. Det är många små institutionella eller rättsliga skillnader som gör att förutsättningarna är lite sämre i Sverige. Och där är ju någonting som ditt parti, liksom många, eller de övriga partierna, behöver fundera på. Nej, men jag håller helt med dig. Just det här med optionsmöjligheten är ju någonting som man bör verkligen grotta ner sig i och se hur man ska kunna lösa det i Sverige. Ja, socialförsäkring. Jag bottnar inte där, men jag förmodar att socialförsäkringssystem och annat spelar roll här också. Ja. Så att,
Jättetrevligt att få träffas och prata om de här frågorna. Jag vill att det ska pratas mer om dem i och för sig. Men har du någon liksom sista kläm som du tycker att vi har glömt att nämna i sammanhanget här? Som du tycker, varför tog vi inte upp det här? Gå gärna in på vår webbplats och ta reda på och så kom på våra seminarier. Entreprenörskapsforum, ni är välkomna. Ja, det är jättebra, du får jag sällskap också. Tack ska du ha, Johan. Tack så mycket. Tack. Bra.